i vården. Det är ju någonting som det har pratats och skrivits mycket om de senaste åren. Men hur ser det ut i verkligheten? Händer det något eller är det fortfarande mest storslagna visioner? Vi har pratat med några som på olika sätt arbetar på riktigt med AI i vården. Hej, jag heter Jonas Sareld och jag är programdirektör för det strategiska innovationsprogrammet MedTech for Health. Vi jobbar med samverkan mellan akademin, regionerna och de medicintekniska företagen. Allt sammans för att stärka den medicintekniska branschen i Sverige och internationellt. Vi har ett AI-projekt, AI för vården, där vi kartlägger och hittar lösningar som använder AI. Vad kan bli bra lösningar inom artificiell intelligens som förbättrar för vården och för patienten och för den medicintekniska branschen? Ja, jag heter Hans Blomberg och är narkosläkare i grund och botten och jobbar med prehospital sjukvård, alltså ambulanssjukvård, och även jobbat kliniskt på helikoptern sedan sekelskiftet kan man säga. Och för närvarande jobbar jag som ledningsläkare på sjukvårdens larmcentral här i Uppsala och i Västerås. Jag heter Douglas Spangler. Jag jobbar som verksamhetsutvecklare via sjukvårdens larmcentral. Jag jobbar lite som projektledare i olika projekt kring beslutsstöd. Och jag är även doktorand vid Uppsala universitet. Och jag arbetar även där med projekt kring maskininlärning och hur man använder dem i beslutsstöd inom prehospitalvård. Sjukvårdens larmcentral är ju en larmcentral som tar emot samtal när man ringer 112 och det berör sjukvård. Och där sitter en sköterska och tar emot samtalet och gör en medicinsk intervju för att bedöma hur sjuk patienten är och vilka vårdbehov patienten har. Behöver man en ambulans och behöver vi skicka en helikopter som hjälp, eller kan man vårdas kvar i hemmet, eller behöver man en sjukresa, eller ska man besöka primärvårdsmottagningen samma dag eller imorgon och så vidare. Och då har vi sjuksköterskor som gör dessa intervjuer på alla inkommande samtal. Och till sitt stöd så har de ett beslutsstöd som har gjort enkom för detta. Där man helt enkelt, det står symptom eller specifika frågor för olika sjukdomsgrupper. Och då fyller man i vilka symptom patienten har. Oftast är det då ja eller nej svar ganska digitalt så att säga. För att vi ska kunna använda det för kvalitetsutveckling och forskning. Och när man har fyllt i det här klart så rekommenderar systemet också vilken typ av prioritet man ska lägga på just den här patienten. Till sist så är det dock ändå så att sjuksköterskan har det slutgiltiga beslutet. Så det är hon som ansvarar för utlärning och vad det blir. Utan man får ett stöd och ett underlag från det här beslutsstödet. Så det här beslutsstödet som Hans berättade lite om, det är ju för närvarande ett i stort sett regelbaserat system. Så alla olika svar som finns i det här beslutsstödet har ju förknippade prioriteter med sig. Så man sätter ut på förhand vilka svar ska generera vilka prioriteter. Alla de här datan sparas ju i en stor databas. Så vi har flera års historiska data. Både från beslutsstödet och de här svarsknapparna som man fyller i. Vad vi såg är att det här är ett ganska bra stoff att försöka använda för att bygga mer datadrivna beslutsstöd med hjälp av maskininlärning. Så vad vi gör är att vi matar in den här historiska datan i en maskininlärningsmodell eller ett antal maskininlärningsmodeller som predicerar utfall för patienten. Vad vi gör då är att vi tar de här utfallen och bygger ihop dem till ett riskbedömningsinstrument som avspeglar patientens vårdbehov. Så de här har ju vi utvecklat och validerat, och vad vi gör nu är att vi har satt in de här i ett beslutsstöd som vi ska använda för att avgöra prioritering i resursbristlägen. Yes, vi har gått in för att tolka frakturröntgenbilder och hitta mönster på ett mycket mer detaljerat sätt än vad en röntgenläkare jobbar idag. Så en röntgenläkare idag har väldigt många uppgifter. De är på ultraljud, de är på datortomografi, på magnetkamera, och så ibland så
sitter de och granskar vanliga ortopediska röntgenbilder, vilket de flesta tycker är bland det tråkigaste som finns på det här jordklotet. Där är liksom engagemanget ofta inte riktigt på den nivån som vi ortopeder har. Och problemet är att det finns ett glapp mellan det vi får levererat i våra röntgenutlåtanden och det vi behöver för att bestämma behandling. Och där finns vi, har nu liksom med vår AI kunnat få den att identifiera alltså flera hundra olika typfrakturer. Det är som en trädstruktur av icke av med kil, inte kil, superkrossat, krossat in i leden, krossat bak till i leden, korsband upplyfta och så vidare. Och så vidare. Så det delar upp sig ganska granulärt så att säga. Och de flesta så här AI-artiklar jag hittills har sett jobbar ofta med kanske 3-4 olika grupper frakturer. Men för att det verkligen ska komma upp i något som är liksom ger ändå ett mervärde, så tror jag att då behöver man upp i de här ganska detaljerade klassifikationerna, detaljerade beskrivningarna av det man har framför sig. Och då får man ett mervärde i slutprodukterna, i möjlighet att hjälpa patienten på golvet. Jag heter Claes Lundström. Jag har två jobb. Jag är dels forskningschef på företaget Sectra och sen så är jag adjungerad professor på Linköpings universitet vid Centrum för medicinsk bildvetenskap och visualisering. Och det viktigaste uppdraget jag har just nu är att vara arenaledare för AIDA. Bakgrunden till AIDA är framförallt att vi har en situation där vi har väldigt starka bevis för hur bra AI är. Och inte minst inom mitt område som är bildmedicin. Det är ett av de exempel man nästan ser varje vecka, att det är en AI-modell som presterar lika bra som en röntgenläkare eller patolog eller så. Däremot om vi tittar ute i faktiska vården så är det väldigt lite som trots detta används. Så helt uppenbart så finns det ett väldigt stort gap där. Och det beror egentligen inte på teknikens grundpotential utan på en massa andra faktorer. Och det är det då som AIDA riktar in sig på. Att försöka ta AI-tekniken från lovande teknik i labbet till att verkligen komma ut och göra verklig nytta i vården. Och vi tror att sättet man kan göra det på, det är framförallt genom samverkan. Så att det är en mötesplats och massa aktiviteter som handlar om att tekniska forskare ska möta sjukvårdspersonal som ska ta sig an det här och införa AI. Och vi tror att det där är en väldigt dubbelriktad kommunikation som behöver ske. Vi tror dels att vården behöver bli mycket, mycket bättre på att förstå AI, att ska avmystifiera vad det är för någonting. Förstå både möjligheter och begränsningar på ett lite djupare plan. För då kan man också ta in det, man kan bli en duktig kravställare till tekniska forskare, till företag som ska leverera det här. Men vi tycker också att de på tekniksidan ofta har lite för lite kunskap om vad det faktiskt ska användas till. Hur ser verkligheten ut? Vad är det för arbetsflöden som det här ska passa in i? Det är väldigt ofta som man då ser forskningspublikationer till exempel som har goda resultat där, men där jag undrar, ja men det här kommer ju inte en röntgenläkare att behöva. Det var ju jättebra att ni löste det problemet, men tyvärr var det fel problem. Den AI-forskning som jag bedriver på Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus är inom transplantation. Och det är ett projekt som vi började för många år sedan. Och tanken är att det ska då lösa problemet vi har inom transplantation. Det vill säga att vi har ett fåtal givare i förhållande till behovet av nya organ. Och det problem som inträffar är ju att när vi får ett erbjudande på ett nytt hjärta så ska vi välja vilken patient som ska få detta hjärtat.
Och då har vi många faktorer att ta hänsyn till. Dels den givaren, vad den hade för riskfaktorer, ålder, funktion med mera. Och sen så har vi då också en mottagare på listan som alla har lite olika riskfaktorer, olika åldrar och olika stort behov av det. Och då ska man ju välja de två som man säger, matchar bäst ihop. Och ta hänsyn till alla dessa faktorer på något som händer rätt så sällan under ett år. Vi gör ju någonstans kring 50-60 hjärttransplantationer per år i Sverige. Gör det svårt för en enskild doktor att kanske alltid göra den bästa lösningen. Och här såg vi då möjligheten att man kanske med hjälp av tidiga historisk information skulle kunna optimera detta vid transplantation. Och det är det vi har jobbat lite grann, och där har vi bland annat använt AI och kunnat visa att jämfört med andra typer av statistisk modellering så fick vi en förbättrad möjlighet att optimera matchningen. Och sen så kan man ju tänka sig också att det har en annan aspekt, är ju att det kanske blir en jämnare, mer rättvis fördelning av organen. Det vill säga att det finns ingen risk för att någon form av personliga relationer eller andra saker påverkar valet vid detta tillfälle. Ja, AI kan öka vårdkvaliteten. Jag tror definitivt den kan öka vårdkvaliteten eftersom den kommer att bli ett hjälp för många doktorer, framförallt yngre läkare. Det såg man ju redan tidigt när man införde någon form av datatolkning av EKG. Vi är väldigt duktiga diagnostiker där ute, men vi vet också ganska väl att bedömningarna kan variera. Så bara det faktum att man får en gemensam grund i en algoritm som gör samma analys varje gång kan vara väldigt, väldigt viktigt. Jo, nej, men det blir svårt. Det är som all teknologi. Varför skulle den inte? Frågan, varför skulle AI inte öka vårdkvaliteten? Frågan är liksom hur mycket? Och det tror jag inte någon kan svara på idag. Och där har vi också en utbildningsaspekt i det. Det är klart att är du en junior läkare så har du inte hunnit skaffa den erfarenheten, och då en vältränad AI kan ju faktiskt hjälpa dig att bli bättre. Vi tror att det kan öka, i det här fallet öka då precisionen i den bedömning av patienten som sköterskan gör, så att de snabbare och hamnar på rätt vårdnivå och får rätt vårdresurs helt enkelt. Hitta sällsynta saker som kanske ingen hinner titta efter idag. Men när det gäller att bedöma en risk hos en äldre multisjuk patient som kanske kommer att bli värre eller kanske kan klara sig hemma, där är ju det applikationsområdet som vi ser att de här modellerna som kan ta hänsyn till ett mer komplext datunderlag och tilldela de här riskerna kan verkligen komma till nytta. Jo, AI kan också höja produktiviteten, kostnadseffektiviteten, och det är faktiskt det som vården oftast frågar efter i första hand. Det kanske lite mindre sexiga då, men många uppgifter i diagnostiken idag är väldigt rutinmässiga. Det är ofta det som tar väldigt lång tid. En betydligt svårare fråga att se om AI kan spara pengar. Definitivt inte på kort sikt, det tror jag inte. Att få in dessa system, ta fram dem, lära folk hantera dem, kostar mycket. Men visst, i en förlängning så kan man ju tänka sig att det spar en viss typ av uppgifter, men min erfarenhet när sådana här nya system införs i sjukvården är oftast att det blir ytterligare ett system bland alla andra. Man tar inte bort något annat. Så kanske. Alla tror jag att det kommer spara enorma pengar. Hittills har, tror jag, inga IT-lösningar sparat några pengar. Så att, jag avstår att spekulera kring det, för jag är så trött på den frågan faktiskt. Jag tror AI kommer och kan göra mest nytta inom
man ska kalla det, den laborativa delen i vården. Det vill säga att hjälp att tolka röntgenbilder, det har vi ju redan sett idag, att det kan till och med kanske bli bättre än de personer som gör det idag. Men även inom patologi, dermatologi, det vill säga hudläkarna. Men vi har också andra områden som man kan tänka sig laboratoriesvar. Att titta på ett laboratorievärde är inget problem. Men man tänker sig att man får in 30-40 prover och man ska snabbt få en uppfattning hur dessa påverkar det status patienten har, så tror jag att det kan vara till hjälp. AI har ju potential överallt, skulle jag säga. Det är väl lite ett problem som vi ser, att det blir så väldigt mycket fokus idag inom vårt område bildmedicin på det som är då lättast att förstå, och där man vet att en röntgenläkare tittar på en bild och gör en bedömning. Men det är nog en AI-revolution som jag tror på, det är att AI kommer in på 1000 olika ställen i arbetsflödet och snabbar upp eller förbättrar eller ger lite bättre beslutsstöd eller gör arbetet lite snabbare. Jag ser kanske inte riktigt lika stor plats för AI inom vården som många andra tycks göra. Det har vissa särskilda områden är det väldigt uppenbart, andra är liksom lite mindre. Det största problemet är att väldigt mycket av det vi gör har inte riktigt någon klar etikett på sig, varken bu eller bä. Och, de flesta saker är inte så avancerade som folk tror. Ja, alltså jag tänker att det sker lite successivt. Vi ser ju redan idag, det är ju väldigt mycket liksom hype kring AI och sådär. Frågan är hur mycket av det här kommer faktiskt överföras in i klinisk praktik. Vi ser ju en massa retrospektiva valideringar av olika maskininlärningsmodeller som publiceras. Men när man faktiskt sätter in dem i praktiken, det visar sig att det är svårt att överföra den här retrospektiva validiteten till en faktiskt klinisk impact. Ja. Det tar alltid mycket längre tid än vad man tror. Jag tror vi pratar 5-10 år fortfarande. Ja, AIs genombrott. Då blir jag ju sån här tråkig forskare som måste ställa motfrågan på vad menar vi med AI. AI har funnits sedan 50-talet. Det vi oftast pratar om när vi, och anledningen till att vi har AI-hypen nu, det är ju de resultaten som började komma för en 5 år sedan med deep learning-algoritmer, så att det är då ny AI, så att säga. Jag tror att det kommer att gå gradvis. Det finns redan idag många företag som har regulatoriskt godkända produkter, men det fortfarande är en utmaning att hur ska vi kunna införa det här, hur kan vi se till att vi har bra kvalitetssäkring, hur kan vi bevisa att det faktiskt blir nytta av det här, hur ska vi lära oss hur vi kombinerar AI med den mänskliga experten på bästa sätt. Svårt att se något så här uppenbart, här kommer det slå jättestort, jättemycket. AI, så än så länge är det inte riktigt så vass som den behöver vara. Det finns liksom enskilda tillämpningar, men det är lite som att fråga så här, fråga om ett blodprov kommer revolutionera vården liksom, så mycket mer än bara ett blodprov. På samma sätt så är AI så mycket liksom, kan vara en liten del, men kommer nog inte riktigt så här bara slå ut all sjukvård helt plötsligt. Det finns redan idag. Jag tror inte att det kommer att upplevas som en revolution från ett år till ett annat, utan det kommer gradvis komma in mer och mer, och sen så kommer det vara så naturligt så att ingen ifrågasätter det längre. Men det är klart, om 10 år så tror jag att vi kommer att se att ja, nu finns det ju överallt. En del på något sätt tror att AI är någonting nytt för sjukvården, något vi aldrig stött på, men det här faller under precis vilka vanliga
nya medicinska produkter som helst. Vi behöver samma grad av evidens som alla andra. För det första så behöver vi liksom riktig forskning på det. Vi kan inte liksom, jag ser en risk för att man rör sig ifrån liksom den här traditionella formen av forskning. Att man går ifrån peer review-processen och att man förlitar sig på liksom white papers och sådär som skrivs av företag. Vilket är lite farligt. Om man inte har den här öppenheten som har kännetecknat forskningen hittills. Ja, denna frågan vet jag togs upp. Vi hade ett litet symposium med Almedalen för 2 år sedan, alltså inte förra sommaren. Och hade vi lite debatt om, måste man vara lika hård när det gäller evidens inom detta område? Är det inte bättre att bara tuta och köra? Och enligt min uppfattning så är jag, menar jag på att det är minst lika viktigt att ha samma evidens inom detta. Göra samma typ av grundforskning, samma typ av kontroller som man gör inom läkemedel. Eftersom det kan ha lika stor betydelse och lika stor skada om man gör fel. Det pratas ju ofta om att det är mycket som blir speciellt med AI, och till viss del har man väl rätt. Men jag skulle vilja föra fram perspektivet att det är ändå mer som är som vanligt än vad som är nytt, skulle jag vilja påstå. Medicinteknik är svårt, sjukvård är svårt. Så att redan idag att införa vilken medicinteknik som helst är ju ganska hög tröskel för och ska vara. Så att det är ju samma beviskrav på AI, att det gör nytta och är säkert att använda och så vidare. Ja, alltså det beror ju på hur man, det är viktigt att vi ser till att det inte blir för stort framförallt, utan vi är ju väldigt måna om att ha med våra sköterskor i den här processen. Hur vill man ha det här presenterat för att man ska kunna hantera den information som kommer från maskininlärningsprogrammet på ett ganska snabbt och ett ganska enkelt sätt, så att man har nytta av det. Är det för komplext och för svårhanterligt, då kommer man inte kunna använda det. Jag fick en fråga en gång när vi hade föreläste för ST, blivande radiologer då i Göteborg, och var någon som oroligt frågade, ja men tänk om AI-modellen har fel här nu då? Ja, precis. Och vad gör du, min motfråga var då, vad gör du om du tror att en magnetkamera ger artefakter, alltså felaktigheter i bilden? Ja, men det är ju en naturlig del av utbildningen för en radiolog att känna till vad kan bli fel, när kan bli fel, och vara en motpart till tekniken som fångar upp där tekniken kan fallera. Och på samma sätt måste ju då en röntgenläkare eller annan bildmedicinare veta vad som kan gå fel med AI, veta hur den är tränad, veta vad som kan vara begränsningar och ifrågasätta resultaten på ett klokt sätt. Ja, precis. Det är det användargränssnittet som verkligen är det kritiska i det här momentet. Att man utformar informationen på ett sätt som i vårt fall, vad vi håller på med akutsjukvård. Information måste kunna tas till sig väldigt snabbt. Så att man snabbt kan fatta ett beslut i de lägen när det krävs. Men också att om man har en fråga om modellen, om man vill ifrågasätta lite grann, det här beslutet verkar konstigt, att man vill gå in och gräva lite grann i varför modellen tog ett visst beslut, man måste ju också kunna ge möjlighet till det. Men varför skulle använda så jättekomplicerat verktyg? Det är liksom, varför skulle det vara så komplicerat? Vad ska man göra med den? Det är ju ingen som ska hålla på och programmera en AI. Fundera över klasshierarkier, det är utvecklar detaljer. När det implementeras så måste det vara enkelt. Jag tror ju att till början med så kommer det ske lokalt. Det är ju lite så inom all medicin att nya behandlingar tas ju fram lokalt av intresserade individer. Och det är ju lite så inom läkemedelsutveckling också, att det börjar på det lokala sjukhuset. Men sen för att det ska få en spridning så krävs en kontakt med någon form av företag.
Det klassiskt kan vi bara se nu på att ta fram vaccin till covid-19, att många håller på de små laboratorierna, men nästan alla har någon form av kontakt med något större läkemedelsbolag, för det är ingen som har möjlighet att sen driva det vidare eller kommersialisera det. Så jag tror starten kommer att ske på sjukhusen eller de små vårdgivarna, men i slutändan så blir det någon form av bolag som tar över. Jag är övertygad om att det kommer att se ut som för annan medicinsk teknik. Jag tror inte alls på de som påstår att det här kommer att, i och med att Google har så mycket resurser eller någon annan i den storleksklassen, så kommer de att ta över allting. Jag tycker det visar sig ganska klart redan att de är förstås jätteduktiga på storskalig databehandling och kan göra fina forskningsresultat. Men vi ser ju också hur viktigt det är med domänkunskap för att ta sig från det där labbet ut i verkligheten. Och där har ju även Google problem. Så jag tror att det, om det ska bli så att vi utvecklar gemensamma öppna lösningar, då måste vi verkligen satsas på. Och jag tror att det är en framtid som vi vill ha. Att vi samarbetar över regionsgränserna och utvecklar gemensamma verktyg som då i förlängningen också inte innebär att vi måste betala licensavgifter. På tal om kostnadseffektivitet, jag tror att det kan bli avsevärt billigare om vi då utvecklar verktyg gemensamt och delar dem fritt. Jag tror att forskningen blir bättre, jag tror att patientsäkerheten blir bättre och jag tror att kostnadseffektiviteten blir bättre om vi kan undvika den här framtiden där det är privata företag som har de här modellerna och ja, inte är helt transparenta med vad de faktiskt innebär och hur de funkar. Ja, men alltså, köpta lösningar utvecklas väl tillsammans med professionen. Problemet är väl liksom om man löser en AI-lösning utan att man involverar professionen, då löser man ju ofta fel problem. Så att man löser något som kanske inte behöver lösas. Det är en jättebra fråga, vem som äger patientdata. Det är Region Uppsala. Det är punkt slut. I Region Uppsala, vi äger vår patientdata. Ja. Detta är ju en svår fråga. Så det är en viktig fråga och som nog behöver diskuteras mer, tror jag. Patientdata är väldigt intressant och relevant att jobba med. Vi kan få fram mycket hur vi ska behandla och hur vi ska hjälpa patienter, men det är, ibland tror jag man tror att man ser mer än vad som finns där. Det mesta som ligger i våra journaler är skräp som finns där av administrativa skäl. Det mesta är liksom bara brus. Jag ser det som att patientdatan ägs ju oftast av vårdgivaren då, det vill säga sjukhuset. Men egentligen är det ju patienten själv som äger sin information. Det är väl egentligen det man ska utgå från. Men däremot så blir det ju i praktiken sjukvården som ger tillåtelse om du ska få tillgång till datan eller inte. Efter det att data har använts för sitt primära syfte, nämligen i diagnos och behandling av en enskild patient, efter det så är det moraliska skyldigheten att använda det för allas bästa. Så att det är svaret då, att det är samhällets data efter det att det används för den enskilda patienten.